Okej, okay, ställa den. Ja, fortsätt. Kan inte gå och lägga det istället då? Va? Jag är trött. Jag ser det. Kan du gå och lägga det? Vill du städa? Jag städa. Du är inte du trött idag. Är du inte trött idag? Du var så underbar. Tokiga Hanna. Vill du stanna? Det är lite. Så ja. Jag fortsätter. Den istället. Ja, jättebra. Jag fortsätter. Fortsätt. Du får godis sen. Fortsätt. Så ja. Oh.